och julturnerar så firar du och jag faktiskt jul tillsammans på riktigt, Olle. Ja, vi har rullande schema och jag är ledsen att säga det, men i år är det du som är tomten. Jo, förra året var jag, innan var det sant, nu är det du. En sak bara, Olle. Glöm inte bort att byta skor i år. Du vet barnen, mamma, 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 julkomsten har samma skor som farfar och han låter som Sherry Khan i Djungelboken. Skämt åsido, jag har sjungit duett med många människor, men vi har aldrig sjungit duett. Ska vi ta en låt? Ja. Ja. Det är nya utmanare på svenskapet i år. Den släpps vid nian på iTunes. Olof Fyrberg, jag drar honom.